Du, det är lag på den här servern också kan jag säga. Du la två nails. Nej, det är lugnt, jag springer fram. Okej, rollbacken deluxe. Jag kommer nejda lilla. Okej, jag väntar så här. Jag kommer igenom dörren nu. För mig står du ute. Oh shit. Okej, jag är död. Okej. Från vars?